Ja, det är knallförhållande. Tänk då 17 april har fått 35 cm nysnö. Ja, det var som att köra 5 februari i puder. Helt fantastiskt. I helgen har vi Trysilsmällen. Det är alltså den helgen där vi stänger den södra sidan av fjället. Och vi kommer att satsa på massa aktiviteter. Vi kommer ha tävlingar i Blåparken, vi kommer ha tävlingar i Stora parken, vi kommer ha slalomtävlingar. Vi kommer framförallt att ha en My Skistar-konkurrens där vi ska samla pins och ja, lite quiz kommer vi ha runt och få folk åka runt i hela skidanläggningen här. Ja, för oss är det viktigt att det inte bara blir en partyhelg, utan vi är ju ett familjedestination och vi vill att alla ska kunna ha det skoj på fjället. Så vi har, det blir familjeshow för de allra minsta, äventyr, och det blir småtteteater. Och sen för de äldsta lite senare på Knättsätra så är det love check. Och det, ja, vi har någonting för alla hela dagen på hela fjället.